Varmt välkomna till Joina. Det här är tredje programmet av fyra som Kontaktnätet anordnar när det gäller sociala medier och föreningsliv. Jag som leder de här programmen heter Jenny Larsson. Idag ska vi fokusera på säkerhet, både för föreningar och organisationer och medlemmarna som är med i just de här föreningarna och organisationerna. För kan man verkligen använda sociala medier helt hämningslöst? Det ska vi prata om idag. Våra gäster de ska få gotta ner sig i frågor som handlar om upphovsrätt, känslig information och ansvar. Jag säger varmt välkomna till Thomas, Gabriella, John och Tove. Jag tänkte att ni ska få presentera er själva lite grann, vilka ni är och vad ni jobbar med. Varsågoda. Ska jag börja? Yeah. Jag heter Thomas Selig. Jag jobbar för Katrineholms kommun och ett nätverk som heter Pensio, som jobbar med sociala medier, konversation, samtal på nätet då, med fokus på ideella organisationer och offentliga organisationer. Jag har väl använt internet sedan internet uppfanns i princip. När var det egentligen? Ja, alltså internet som sådan kom ju 69. Ja. Det öppnades upp för icke-militärt bruk början på 90-talet. Och då var det universiteten som skarvades på. Och det är då jag kom in i bilden. Innan internet så har det ju redan funnits nätverk, de här BBS:en, där man ringde sig in med en dator, ringde upp på en dator då som var servern och som kunde kanske hosta 4, 5, 6 personer som kunde vara inkopplade samtidigt, och sen lämnade man ett meddelande och sen fick man koppla ner, lägga på telefonluren och vänta tills någon person kanske svarade, och sen kollade man dagen efter om det fanns svar. Det har hänt en del sedan dess, kan man säga. Lite. Ja. Idag har alla i stort sett internet i sina telefoner. Ja, precis. Gabriella. Tack. Jag heter Gabriella Sjöberg. Jobbar på ABF i Värnamo. Även aktiv i musikföreningen Whiplash. Och har använt internet sedan jag gick i trean på lågstadiet. Då fick jag prova en sökmotor med min lärare. Jag och tre andra elever, så det var väldigt spännande. Kommer du ihåg vad det var det första du sökte på? Nej, det var väl katt kanske eller något sånt där. Väldigt radikalt. Nej, men det är absolut jätteviktigt med internet, tycker jag. John Bäckström heter jag. Kommer från Umeå. Umeå-modellen. Ordförande där. Och vi jobbar mycket med bildskapande. Har medlemmar som är fotografer, modeller och make-up-artister och sådär. Rolig blandning att ni har både modeller och fotografer i samma förening. Det är att jobba med. Det är en utmaning. Ja. Alla tycker sin sak är rolig. Mm. Det gäller alla plats. Men det är kul. Internet har jag använt sedan jag gick i ettan kanske. Förstört du har vuxit upp med det helt enkelt. Ja, förstört datorn för farsan några gånger. Okej. Tove. Ja, Tove då som sagt. Strander. Ja. Ordförande för Ung Media Sverige, som är riksorganisation för skoltidningar och ungdomsmedier. Och vi har ett 50-tal föreningar anslutna runt om i Sverige och ungefär 5500 medlemmar, enskilda medlemmar då, som på olika sätt engagerar sig i medieproduktion. Många skoltidningar, men mycket andra sorter också, som det kommer mer och mer, mycket foto, webb-tv, film och radio är det mycket som sänds. Och det blir ju också en möjlighet nu i och med internets utveckling, kan man väl säga. Det här är just sända podcasts och webbradio. Och ja, vi jobbar mycket med att stötta våra medlemmar i den sortens produktion som de sysslar med. Och när det kommer till min egen internetanvändning, om det var det som var temat, så pratade vi om det innan mycket, om att man hängde på Lunarstorm och Aftonbladet-chatten var med det första forumet man var inne på. Och därifrån är det mycket som har hänt. Och inte minst den möjligheten att organisera sig då och sprida sina egna alster. Efter den lilla historiska återblicken så tänkte vi skulle fokusera lite mer på nuet och vad som gäller i sociala medier idag. Diskussionen här idag kommer handla mycket om vad man kan lägga ut och inte i sociala medier, och vi hoppas att det blir en hel del konkreta tips till de som inte riktigt vet vad som är okej och inte. Och vi kommer stöta och blöta det här lite fram och tillbaka, men om man börjar med lite generella riktlinjer sådär. Vilken information får man egentligen lägga ut på nätet?
Vilket information ska finnas med på internet, tycker ni? Alltså det är ju två väldigt olika frågor, tycker jag. Vad man får lägga ut och vad man ska lägga ut. Ja. Vad man bör lägga ut. Lite förenklat uttryck så skulle jag säga allt som rör dig själv får du lägga ut med väldigt små begränsningar. Allt som rör andra bör du vara lite mer försiktig med att lägga ut. Ungefär så. Det är väl en ganska tydlig riktlinje att börja med, tycker jag. Ja, absolut. Jag tyckte det var ett riktigt bra exempel. Vår förening då har mycket. Ja, vi har mycket frågor kring det där. Vad får man lägga ut och inte? För att en fotograf fotar en bild och så fotografen vill lägga ut bilden, men vi håller som policy att man kanske frågar de andra som har varit med och medverkat i bilden först. Och sen om modellen får bilden till exempel, eller den som har sminkat, och liksom vilka rättigheter har hon eller han? Och det frågar vi handskas med ganska dagligen. Jag tycker det är viktigt att man tänker på men vilket syfte man lägger ut saker också. Vi då, både som medlemsorganisation men också för våra medlemmar som organisation då, att man publicerar det, så vad som är på gång inom organisationen eller så här, inom föreningen till exempel. Det kan man publicera, nyheter, information om föreningen, men det ska absolut ligga där. Men kanske inte medlemslistan. Det kanske inte är så bra att man fokuserar på verksamheten och varför man finns i det sociala mediet överhuvudtaget, vad syftet är. Och att man inte bara sprider ut allting man har hämningslöst. Ja, för om man då går rakt på sak här, bilder och texter i just sociala medier, alltså då pratar vi om Facebook, Twitter, YouTube, sådana typer av medier. Vem äger de bilderna när de väl hamnar i sociala medier? Thomas? Alltså rent juridiskt är det ganska intuitivt, det är fortfarande du som äger dem. Det fanns några artiklar i riksmedia, väldigt stort upphåsade, som sa att ja, men du förlorar rätten till dina bilder. Det var i samband med några ändringar då i villkoren, använda villkoren för Facebook. Då. Och så är ju inte fallet, utan det är fortfarande du som äger upphovsrätten till de här bilderna. Däremot, det du gör är ju att du ger till exempel Facebook då en icke-exklusiv användningsrätt till de här bilderna, att Facebook får använda de här bilderna i nästan valfria sammanhang. Syftet med det är inte att de ska kapa era bilder och sälja dem till någon annan istället för att ni ska kunna sälja dem, utan syftet är egentligen att de Facebook-applikationer, att de mobilapplikationer som vi använder för att gå in på Facebook, att de ska ha rätten att visa de här bilderna helt enkelt. Alltså företag utanför Facebook ska kunna använda det för att du ska interagera med de här bilderna. Det är egentligen det som är syftet. Men det skapar ju missförstånd helt enkelt. Ja, men eftersom det är ändå globala företag då som äger Facebook och Twitter och sådär till exempel. Det ställer inte det till lite grann? När man tänker på vilka lagar och regler som gäller i Sverige och vilka lagar och regler som gäller i de här globala företagen. Om du frågar mig, ja, det är ett jätteproblem. Jag har jobbat jättemycket med just juridiken kring sociala medier, jurist i botten. Jag har jobbat med juridiken väldigt, väldigt mycket kring sociala medier. Och det är ett jätteproblem. Dels just den här internationella sammankopplingen, det är svårt att i alla lägen avgöra, är det nu svensk lag som är tillämplig, är det amerikansk lag som är tillämplig, var hamnar vi någonstans? Ett stort problem är också att de lagarna som vi har i Sverige som reglerar alla integritetsfrågor, alltså personuppgifter eller även rätten till fotobild, de är skrivna i prehistorisk tid. Man tänkte inte på datorer när de här lagarna skrevs, för att inte tala om sociala medier. Och det som görs idag är att man på mer eller mindre kreativa sätt försöker tolka en fördold lagstiftning så att den ska kunna appliceras på sociala medier. Det är inte alltid jättelyckat. Det finns lagstiftningsförsök, det finns e-delegationen som försöker se över det här och normalisera det och hitta bättre lösning. Men vi är i ganska mycket gråzon idag där. Jag inser det. Hur, när ni hör Thomas prata, vad tänker ni? Hur är det så frågor som ni också har pratat om i era föreningar? Absolut. Vi har ju musikarrangemang
Och med det så tar vi bilder på band och publik. Och då är ju frågan, får vi lägga upp vad som helst? Får vi lägga upp publika bilder? Får vi lägga upp bandets bilder? Så att vi stångar ständigt med det här. Mm. För egentligen så ska man ju höra med publiken då, är det okej om vi lägger upp de här bilderna vid varje enskild person? Så att det är ju väldigt svårt, och vi har ju arrangemang ibland upp till 300 personer, och det är väldigt svårt att nå alla dem på de få timmarna vi jobbar. Va? Mm. Så att självklart så stångas vi med detta, visst gör vi det. Därmed att du säger att man lägger upp bilder. Man har rätt att lägga upp bilder på i princip vad man vill, så länge det inte är rent förnedrande bilder som gör att man behöver inte fråga om tillåtelse att lägga upp en bild. Vad man behöver tillåtelse till är om man förknippar bilden med en speciell person. Mm. Att till exempel säga ett namn på en specifik person på en bild. Då måste man ha tillåtelse. Mm. Men i övrigt så är det ganska rakt på att det är öppet. Att, jag menar, jag har tagit en bild, jag får lägga upp den. Mm. Och jag får även fota en bild på vad jag vill. Så länge det inte är personlighetskränkande bild man har tagit. Men det är också ganska svårt att göra den jämförelsen, för att en del kan känna att den här bilden kanske är kränkande om den påverkar av alkohol eller vad som. Alltså det är väldigt olika var man står i den frågan, vad som är kränkande och vad som är okej på bild. Mm. Så att det är svårt tycker jag. Ja, okay. Det problemet vi har mycket, eller våra medlemsföreningar som ofta inte tänker på, framförallt kanske de som jobbar inom med skoltidningar då, är att lite i vår generation har det blivit så att man googlar fram en bild, hittar någonting, ja men den ser bra ut, den tar vi. Mm. Mm. Vilket ju är ett big no-no när det kommer till upphovsrätt. Men vi har en bilddatabas som vi jobbar med som heter ungbild.se och som dessutom är en tävling som vi har tillsammans med DN och Expressen. Och när man laddar upp, så tävlingen går ut på det viset att man laddar upp sina alster på den här databasen. Och i och med det så ger man också möjlighet till alla att använda de bilderna. Så det är liksom ett avtal man går med på, en sån Creative Commons-licens då. Och det enda som man begär då är att man ska få sitt namn publicerat tillsammans med den här bilden. Och det är då ett bra sätt i många delar i vår organisation att man kan använda de här bilderna så att man också får bildmaterial. För det är en ganska stor bank och den är kopplad till hela Europa dessutom. Och det är ju många som använder den på Flickr till exempel, med Creative sådär. Mm. Men då får man ju vara noga med att respektera det också då, att det verkligen finns med en byline. Absolut, men det är ju jätteviktigt, det är ju en respektsak. Vi har kommit in lite grann på upphovsrätt här nu. Tova, skulle du kunna förklara lite snabbt och lätt vad upphovsrätt egentligen, vad menas egentligen med upphovsrätt? Det är ju en juridisk term så, och det är att man ska ha rätt till sina egna alster helt enkelt. Och att det finns två sorters olika upphovsrätt, som är ekonomisk upphovsrätt och ideell upphovsrätt. Och en ekonomisk är att man faktiskt ska få betalt, till exempel för ifall någon använder sig av ens alster. Ett exempel kan ju vara Carl Michael Bellman då, som de flesta känner till. På hans tid fanns inte upphovsrätten, vilket gjorde att han finns ju kvar än i våra dagar och vi sjunger hans visor och sådär. Men på hans tid så skrev han musik som sedan trycktes upp och såldes i mängder, men han fick inga pengar för det, utan det var förläggarna som gjorde det. Och det är det man vill komma åt, att det är faktiskt skaparen som ska få ersättning för det jobbet de har gjort. Och det är då den ekonomiska upphovsrätten, som dessutom, den kan man ju sälja till exempel. Man kan överlåta den till någon annan eller så licensieras till någon annan. Och den ideella upphovsrätten innebär att man ska få just det, man ska få cred för det man har gjort. Att man ska bli förknippad med verket som man har producerat. Och vilka verk och alster är det vi pratar om här då? Är det text, bild, musik? Vad kan det mer vara? Det är väl det vanligaste, va? Text, bild och musik och konst av olika slag. I princip är det ju allt som du skapar som har en viss verkshöjd, som det kallas för. Alltså som inte bara är banalt. Alltså om jag häller ut lite vatten här så sker inte upphovsrätt för att du uppnår liksom inte den kreativa höjden. Däremot om jag häller ut vatten och gör en vacker ritning på bordet, då har jag upphovsrätt till den, för att du har gjort något kreativt. Alltså använd hjärnan för att förädla liksom det här uthällda vattnet. Mm. Och då har jag redan upphovsrätt egentligen. Och det är en personlig prägel på verket man har gjort. Mm. Och det gäller i alla medier, eller hur är det med det? Är det någon skillnad på sociala medier och traditionella medier, alltså tryckta medier och sådär? Snabba svaret skulle jag vilja säga nej. Det är samma sak. Mm. Det är ju faktiskt så att det är egentligen inte lagstadgat det här med upphovsrätt. Jag behöver inte anmäla, om jag skapar det här verket du pratar om med vatten. Jag behöver inte anmäla det, jag kan knappt anmäla det någonstans. Utan det kommer automatiskt. Så har du gjort
Det här till exempel att folk brukar sätta hela set, ni vet, i en ring. Mm. Det betyder egentligen ingenting. Det är inte värt någonting, för ditt verk är redan upphovsrättsskyddat. Utan det kan man mer sätta kanske typ i böcker och sånt för att påminna om att det är så. Men det ska man veta att allting är automatiskt upphovsrättsskyddat. Mm. Så det gäller precis samma sak på sociala medier. Då skriver en text där så är ju det skyddat automatik. Precis. För den som skrev det. Och så måste man bara kunna bevisa då att det var en själv som har producerat det här verket. Ja. Det kan man göra på olika sätt. Men om man säger att man är en förening då och man pumpar ut bilder då från evenemang till exempel. Eller från kanske bilder på styrelsen eller vad det nu kan vara. Liksom. Ska man inte kunna dela det hur som helst då? Eller vad tycker ni liksom? Om jag som medlem bara, åh vilka fina bilder. De delar jag på min sida också. Får man göra det? Alltså det beror helt och hållet på hur de här bilderna har släppts i så fall. Alltså om det är som Tobias har en Creative Commons licens på dem, då är det ju okej. Under förutsättningar, då måste jag säga emot dig lite grann. Under förutsättningar att personen är över 16 år. Är personen under 16 år så krävs det föräldrarnas samtycke till det. Sen är det alltid lite mer... Jag sa ju, jag är jurist i botten och vi krånglar till det. Det är lite mer, det är lite mer komplicerat än så. För att har du en foto, har du en bild där du har en person som är igenkänningsbar, så är det en personuppgift eller personuppgiftslagen. Och då måste vi även följa personuppgiftslagen här. Mm. Och det innebär att du i många sammanhang inte bara får ta en bild på en grupp och lägga ut på nätet utan deras tillstånd. Mm. Så rent... Som jurist skulle jag säga, och jag har haft ett antal just föreläsningar om sociala medier i den offentliga sektorn, när får offentliga organisationer, kommuner, landsting, regering och partier, när får de överhuvudtaget publicera någonting på nätet? Och hårdrar vi så är det så att, ja, tittar vi på lagarna, läser ord och lydelsen, lägg av. Vi får inte använda sociala medier egentligen. Inte alls. Nej, så ser det ut. Och vad kan hända då? Om man publicerar någonting som man egentligen inte har tillåtelse att publicera? Inte mycket. det är lite det som är problemet och fördelarna. Alltså, hårdrar vi juridiken så har vi ett jättestort problem. Det är därför vi inte gör det. Det är därför Datainspektionen gör väldigt, väldigt kreativa tolkningar av lagstiftningen. Av bland annat personuppgiftslagen och kommer till... helt motsatta slutsatser i exakt samma sakfråga för att de just nu tittar på den ur olika perspektiv. Alltså, de är inte konsistenta i sin tolkning helt enkelt. Och det gör man helt enkelt för att försöka göra det möjligt att använda. För att man inser att lagstiftningen inte har hängt med. Vi måste hitta mer flexibla sätt. Nackdelen är väl lite grann att för 30 år sedan när vi inte hade de här digitala medierna på det sättet som vi har idag, då kunde man verkligen läsa till sig, vad får jag göra, vad får jag inte göra, vad kan jag göra, vad kan jag inte göra. Och idag måste var och en göra en liten common sense tolkning. Okej, vad är rimligt att jag gör och inte gör? Och det, ja, som jurist tycker jag att det är lite beklagligt att vi inte har de här hårda riktlinjer. Så det blir nästan lite moralisk fråga mer än en laglig fråga. Det blir väldigt mycket en moralisk fråga faktiskt. Ja. Jo, då... att det som vi kör med när vi har bilder, alltså vi rekommenderar det, om man ska säga, alltså kolla alltid med dem. Ofta har vi så att det är någon enstaka på bild. Då är det så här, vi har intern policy att liksom snacka med alla som är med i bilden först, så blir det inte så mycket krångel oftast. Precis. Det är liksom... Och jag tycker att det är ett alldeles utmärkt exempel, för att där använder ni liksom sunt förnuft för att lösa det här problemet. Rent juridiskt är det så att i ett fall, det är fotografen som har upphovsrätten till den här bilden och kan göra vad som helst med den här bilden. Och det vet vi om. Liksom. Det enda han eller hon inte kan göra med bilden är att sälja den för kommersiella ändamål. Då är det fotolagen och då måste modellen vara med på det och godkänna det. Okay, det är okay. Annars kan fotografen göra vad han eller hon vill. Den personen som sminkar eller som gör frisyren eller liknande, den behöver egentligen inte ens credda enligt lagen. Nej, precis. Men det är inte rimligt. Mm.
Nej, men precis, det beror ju på vad man vill uppnå också. Och det är ju samma sak just ni som jobbar i en förening. Ja. Att man ska fundera på vad syftet är. Mm. Och om det då är liksom, där är det väl så att ni, man får öva liksom som, ja, som ung i den här branschen då. Ja. Man sammanför fotografer och modeller och stylister och sånt. Och då, ja, men om det är syftet med föreningen, då ska ni absolut liksom... Ja, men alla ska få sin kaka på sitt sätt. Liksom. Annars kanske i mer när det är i branschen, då är det väl så att make-up-artisten får se till att ta väldigt bra betalt för att ha gjort det här jobbet, eftersom det kanske inte blir någon cred i samband med att bilden publiceras någonstans. Precis. Jag tänker lite på det du sa i början där, att den ideella upphovsrättslagen. Det är ju det att om vi tar Facebook som forum nu, om jag delar en bild och du väljer att dela den sen, så står det ju musikföreningen Whiplash. Där får man ju med en cred ändå. Mm. Så på det sättet känner jag att det är okej om du gör det. Eller kontaktnätet då som vi använder, så de brukar dela våra saker. Då står det alltid, för det kommer från musikföreningen Whiplash. Mm. Och då känner jag att då är det okej. Men skulle du kanske ta den bilden och lägga upp i din logg, då är det inte samma sak. Om vi drar de gränserna där då, va? Det var ju ett väldigt konkret och bra exempel på hur man faktiskt kan credda någon. På Facebook är det ju väldigt lätt att credda folk också. Mm. Och det kan man ju slösa lite med. Mm. Man behöver absolut inte snåla med vem det är man har fått olika grejer ifrån. Mm. För det får man ju också igen, eller hur? Mm. Tillbaka då. Nästa gång kanske det är din grej som blir delad. Mm. Det tyder ju väldigt så positiv anda på Facebook. Men samtidigt är det så, lägger man upp någonting. Det tror jag att de alla nästan, som i alla fall kommit in, jobba, eller är på Facebook, har liksom ryggmärgen på något vis, att lägger man upp någonting där, då vill man väl ha en YouTube-effekt på det, att det blir den här jättespridningen. Alltså man, för det första är man medveten om det. Jag tror aldrig någon hade blivit så här, nej, nu har du delat min bild. Alltså det är liksom poängen att lägga upp någonting. Så jag tror nästan att folk har det, den sortens skydd med sig. Man kanske inte lägger upp en... Alltså man ser ju väldigt få till exempel begravningsbilder på Facebook, har ni tänkt på det? Alltså man har någon form av sunt förnuft som liksom finns där. Och Tove sa något jätteintressant förut här innan, när vi satt och fikade innan vi började sända. Och det var att Facebook är ju som ett skyltfönster, och det håller jag med om. Men du väljer vad du lägger upp, och det blir ditt musikföreningens skyltfönster eller modellernas skyltfönster. Så man kanske ska tänka på det, att det är glas och det syns vad vi gör. Och man får tänka på det också. Det är en moralisk fråga. Ja, men har ni någon utarbetat liksom policy för vad ni lägger upp och inte liksom, i tanke på säkerhet och så? Mm. Vi har valt att göra så att vi lägger inte upp klipp som är lokala, om du förstår vad jag menar. Är det något vi lägger upp, så är det våra bilder som vi har varit med när de har tagit. Mm. Just för att vi vill värna om den lokala biten, samtidigt som det är jättesvårt för en liten ideell förening att ha koll på allt det här. Så har vi jobbat fram tills nu i alla fall. Mm. Och hur kommunicerar det? Är det någonting som bara är inom liksom den lilla liksom kärntruppen i föreningen, eller vet alla om att det är så? Det är styrelsen som har tagit det beslutet. Tycker ni att man ska kommunicera ut det till sina medlemmar, hur man jobbar med sociala medier på något sätt? Alltså så att alla vet liksom varför vissa saker dyker upp och varför vissa saker inte dyker upp och sådär. Jag tycker det är upp till var och en lite grann. Alltså man kan ju ha en policy nationellt. Vi kanske gör lite mer tvärtom mot vad ni gör då. Vi jobbar med så här, vi sprider det som är aktuellt för våra medlemmar från riksorganisationen. Typ nu är den här tävlingen på gång, eller nu har vi den här utbildningen. Och sen så kan ju medlemsföreningarna själva välja vad de vill publicera. Men vi vill ju kanske inte publicera någonting om inte, naturligtvis inte om vi fått deras tillstånd. Men också att det är ju upp till dem lite grann. Och samtidigt är ju det som är det fina med sociala medier, att det kan bli den här interaktiviteten och det personliga. Så därför, alltså det känns inte som att, det skulle kännas lite fel forum att vara i om man skulle behöva säga vad man ska publicera och inte. Utan det är ju en kultur som får komma av sig själv lite grann. Sen är det en annan debatt det här med ifall man ska börja censurera i kommentarsfält och så, om det kommer. Det är ju inget problem vi har haft, vi har inte riktigt om debatten i våra kommentarsfält än. Men det är liksom en av de fina poängerna med sociala medier, försvinner om man börjar göra så. Om man börjar moderera helt enkelt för mycket. Absolut. Är det någon som har erfarenhet av att behöva moderera? Vi har viss erfarenhet att... just det här med att folk som... Vi har en ganska uttänkt att det är okej och det är inte okej, alltså så här grundpelare. Men det blir, alltså som du säger, gråzoner och grejer. Mm. Då måste man ta hänsyn till det, och då är det så här, ibland så
så då tycker någon att det där var inte riktigt okej. Okay. Och då kör vi oftast sunt förnuft liksom, och så better safe than sorry. Att liksom, om någon tycker att det här är inte okej, okay, då backar vi liksom som förening och säger ja, då tar vi bort den, då är inte det. Då, alltså det blir inte vårt ansvar på något sätt. Att, menar om ni som förening lägger upp någonting och sen är det någon som är med där som hör av sig, jag skulle vilja ha bort det. Ja, precis. Då tar vi bort den direkt. Mm. För att alltså, just för att det blir liksom tredje parten går som, vi blir inte en tredje part som hamnar i klistret, utan vi, okej, okay, då respekterar vi det och så tar vi bort den. Mm. Det ser vi ganska viktigt på att och ofta så lägger som förening lägger vi inte upp så mycket. Vi har en Facebookgrupp och sen kan medlemmar där lägga upp själva om de vill. Och så, men i och med att det är Facebook så står det liksom sitt namn och så får man stå lite för det själv också. Mm. Att det är sällan det blir att Umeå-modellen har lagt ut det här. Det är om styrelsen har en aktivitet liksom, då är det ju Umeå-modellen som gör det. Men annars om någon lägger upp en bild så är det ju den personen som får stå för det. Och då om den är stötande på något sätt och någon kommenterar det, så liksom går vi in och tar bort den och liksom, eller vi ber att ta bort den liksom. Mm. Jag har sett att ni har valt på Facebook, om man nu ska fokusera på Facebook mycket. Mm. Det blir ju så, alla använder ju Facebook hela tiden. Det blir ju mycket det som blir fokus när man pratar om sociala medier, eftersom väldigt många av föreningarna och medlemmarna finns på Facebook. Jag tänkte på, ni i Umeå-modellen har ju valt att ha en grupp istället för en sida när det gäller den förening. Skulle du kunna förklara varför och lite skillnaden? Jo, vi har valt det för att om man går med i en grupp så får man ju ofta säga att nu händer liksom det här. Att om man då ber att få bli medlem, eller inte bli medlem utan gå med i gruppen, då får man ju liksom säga att nu postar vi det här nya. Så det blir som ett nyhetsflöde mer aktivt än om man bara har en sida där man måste gå själv och kolla på saker för att se om vad som har blivit postat och så. Och då, så vi har valt det så. Och sen om man är intresserad av att bli medlem så får man gå vidare. Och så då har vi även ett eget som internt forum där vi också lägger upp väldigt mycket. Och där är det lite mera lössläppt. Liksom. Eller inte lössläppt, men i och med att då blir det en intern kärna. Så kan vi liksom diskutera på ett annat sätt än vad det blir utåt på Facebook, just som vi snackade om. Att det är som ett, ni har mer koll på vart det tar vägen. Precis. Mm. Så precis. Jobbar vi också. Det är lite som ett fikarum, kan man precis. Säga. Mm. Har ni också ett sånt internt system? Det har vi. Hur sköter ni det då? Är det något annat system då? Det är sluten grupp, hemlig grupp heter det, kallas det. Ja, just det. Mm. Vi har ett eget forum på vår egna hemsida. Okej. Så det är inte alls kopplat till Facebook? Inte Facebook då? Någonting, nej precis. Utan då blir man medlem och så är man liksom, läser medlemskap och sådär. Och sen där kan man lägga upp lite mer vad man vill. Så har vi vårt egna moderna community liksom. Mm. Som internt är det ju väldigt likt Facebook. Men det verkar väl vara en smart lösning tycker jag. Eller vad tycker du Thomas? Ja, varför inte? Det finns ju många som gör så att man har sina egna sociala nätverk vid sidan av Facebook av många olika anledningar. Att det finns funktioner som Facebook inte erbjuder som du vill ha, att du vill få en bättre sammanhållning, den här gruppkänslan och liknande. Samtidigt ser vi också att det börjar bli mindre och mindre populärt helt enkelt. Och det är helt enkelt av anledningen att ja, vi hänger så mycket på Facebook i alla fall, och kan vi integrera då föreningsengagemanget eller jobbet eller vad det nu är med det vi ändå gör på Facebook, då är det ju kanon. Då behöver vi inte gå till fem olika platser för de här fem olika sakerna som vi är intresserade av. Så det finns en tendens att mer och mer flyttas in till Facebook. Jo, precis. Och det, alltså, det är inte ett snyggt ord, men den liksom mänskliga latheten, att det är enkelt för att det finns så mycket där man... Eller effektivitet kan man kalla det. Det blir ju jobbigt att ha uppe många fönster och sitta och så här. Och det är någonting, om vi har gjort Facebook-annonser någon gång, så är det liksom så här, det är den här mentaliteten att det är så bra. Alltså det är bra att försöka göra sina
pages då, att så att man kan liksom göra det man vill med annonsen på Facebook, för att de som är på Facebook stannar gärna på Facebook. Mm. Och därför kan det vara bra om man till exempel vill sprida sin organisation eller förening eller förbund eller vad man sysslar med, att man just rör sig i de kretsarna. Mm. För det är nog mycket mindre avstånd till att liksom klicka om det är inom Facebook-ramen, mm, eller om man måste ta sig till en helt annan sida eller till och med ett nytt fönster, gud förbjuda. Jo, men så är det. Alltså kan du integrera det liksom i vardagen för människorna, ja, då blir det mycket enklare. Jag jobbar väldigt mycket med just integrationer, att vi lyfter över externa webbplatser och applikationer och gör Facebook-applikationer av dem så att man får den funktionaliteten istället på Facebook. Ja, det blir liksom det normala nyhetsflödet. Liksom. Precis. Integrerat, som du säger. Men kan man komma undan vissa regler och lagar? Eller jag tänker på när det gäller Facebook och sådär, att det kan spridas hejvilt och Facebook kan använda bilderna och sådär. Kan man komma undan det genom att till exempel länka då till en annan hemsida eller sådär? Alltså jag tänker, istället för att kanske göra ett album med bilder i Facebook, är det bättre att länka till bilder som ligger på föreningens hemsida, eller hur? Är det någon skillnad där? Rent juridiskt är skillnaden marginella egentligen. Det som händer är ju att ligger bilderna på en svensk server, så blir det väldigt mycket enklare att avgöra vilken lag som är tillämplig. Mm. Men själva grundförhållandet, vilka svenska lagar som bör användas, är de samma. Det enda du inte släpper då, det är ju rätten för Facebook att använda den här bilden eller visa den här bilden. Samtidigt är det då någon som delar den här bilden på Facebook ändå, vilket är väldigt enkelt. Jag kan ju dela vilken som helst sida och en länk. Så drar ju Facebook in en bild där och visar den i alla fall. Så i praktiken är skillnaden marginell nu för tiden. Allt flyter ihop. Allt blir rätt. Men det är väl annars ett sätt om man är journalist till exempel, och då när man kanske delar på upphovsrätten för en artikel man har skrivit. Mm. Det kanske du vet också är journalist, men det här att då delar man väl ofta den med tidningen. Och så att de liksom har första rättigheten till publikation då när man har skrivit den här artikeln. Men då kan man väl ändå inte sprida den hur som helst som journalist, även om man äger halva upphovsrätten. Men däremot, typ om man har en portfolio liksom och vill visa sin alster på något sätt, att man då kan istället för, så får man väl, tror jag, inte publicera den artikeln, utan man kan länka till den istället. Det beror på om man är anställd eller inte. Jag som frilansjournalist äger ju alltid mitt material. Mm. Helt och hållet? Ja, okay. Och de har rätten att publicera det en gång, ingen mer gång. Mm. Och jag har rätten att sälja vidare de bilderna hur jag vill. Mm. Om det inte är så att de köper loss upphovsrätten på något sätt. Annars så är det min bild eller min text. Och den kan jag lägga på min hemsida eller som sagt sälja vidare till en annan tidning. Och det är kanske många som inte vet det. Liksom, att de tror att om det en gång är publicerat i en tidning så äger den tidningen det. Mm. Och då har vi ett litet problem att allt fler stora koncerner försöker köpa då rättigheter till materialet för att de ska kunna publicera det i alla sina olika tidningar. Mm. Och det är ett journalistiskt problem liksom, att då förlorar man möjligheten att kunna sälja sina grejer flera gånger. Mm. Och får en ganska liten ersättning istället då. Mm. Men det är ju också kanske en följd av att material kan spridas så pass lätt liksom. Så att någonstans kanske respekten för upphovsrätt och material någonstans håller på att tina bort lite granna liksom. Mm. Med sociala medier, med internet. Att när det bara fanns tryckta medier, jag vet inte. Alltså jag skulle säga att den respekten för just den ekonomiska delen av upphovsrätten. Du pratade ju om den här skillnaden mellan ideella och ekonomiska upphovsrätten. Och respekten för den ekonomiska rätten, alltså att få ersättning, kommersiell ersättning, den håller nog på att försvinna. Mm. Däremot upplever jag snarast att respekten för den ideella rätten kanske till och med ökar. Mm. Helt enkelt för att vi alla blir mer producenter. Vi producerar så mycket material själva. Att, alltså var och en av oss har laddat upp, tagit kort och lagt upp dem på Facebook, antar jag. Och vi själva vill få cred för det när vi gör det. Och då är det självklart att vi också ger cred när vi delar någon annans verk. Alltså, ja, jag tror att just den... Ja, ekonomiska. Det är det enda vi har kvar, den ideella. Mm. Men då är ju frågan om det är Facebook som har skapat det. Nej. Det tror du inte? Nej, det tror jag inte. Mm. Det tror jag inte. Jag tror att medvetande kring den ideella rätten, den har vuxit fram
genom sociala medier, det tror jag. Att man tycker att den ekonomiska rätten har mindre betydelse idag än för 20 år sedan, det tror jag är en allmän utveckling som hänger ihop med internet allmänt. Vi är vana att få nyheter gratis på nätet, att läsa delen gratis på nätet. Alltså just den här, ja. Men det är också det här att det finns ju mer, ja men du är frilansjournalist. Alltså folk går ju mer åt det, att man är konsult och man är frilans, man har många olika uppdrag. Ja. Så det man kanske, det som utvecklingen går mot då blir ju mer att, ja men istället för att få ekonomisk ersättning väldigt så mycket den gången, så istället så får du ju väldigt stor spridning av ditt eget varumärke. Och det genererar ju pengar sen också på något vis. Så det har ju den effekten. Precis. Generellt så liksom man specialiserar sig på det man är bra på. Och sen så säljer man det till fler håll, liksom, fler riktningar. Och... Man ska ju akta sig också för att lämna ifrån sig material helt gratis. Alltså om man nu är professionell i det man gör. För att det gör ju att arvoden och sånt sjunker jättemycket också. Så att det är ju viktigt att tänka på. För att annars blir det lätt att man alltid förväntar sig att man ska få allting gratis. Och den utvecklingen kanske inte vi vill ha. Eller vad tycker ni? Men det är jättesvårt om alla nu för tiden är producenter eller kan vara producenter. Och gärna sprider sina flotta grejer gratis på nätet. Det kan ju vara väldigt bra det med. Och precis som du säger, det är ju väldigt intressant. Det blir svårt att ta betalt för någonting som finns gratis. Det är det problemet alla tidningar dras med nu. Att ja, men det finns gratis tidningar och det finns folk som bloggar om nyheter. Och Twitter finns, inte minst. Och då är det svårt att ta betalt för någonting som folk tycker sig kunna få gratis. Men jag tror att alltså just de här mediediskussionerna har jag fört, jag vet inte hur många gånger. Men problemet tror jag med gratis tidningar eller gratis tillgång till DN på nätet istället för att försöka köpa papperstidningar. Jag tror att problemet helt enkelt är att man där, inom den traditionella mediebranschen, man håller fast vid en gammal affärsmodell som inte fungerar längre i dagens värld. Och man försöker översätta den eller bara överföra den rakt ett till ett på nätet. Och det funkar helt enkelt inte. Och jag tror att journalister, media rent allmänt, de börjar spela ut sin roll som nyhetsförmedlare. För att vi som människor är mycket bättre att förmedla nyheter. För vi är där när nyheten händer. Alltså hur många flygplanskrafter har inte twittrats ut? Liksom? Alltså det första nyheten kom via Twitter och det händer. Och jordbävningar i Japan har sociala medier använts extremt flitigt för att se okay, vad är problemen just nu. Just den här nyhetsförmedlingen, ja, där förlorar helt enkelt de traditionella mediebolagen sin makt och även sin uppgift. Däremot finns det ju helt andra uppgifter som journalister borde ha. Analysen, den här, precis, analysen, granskningen. Mm. Journalister är utbildade att verkligen granska allt som finns. Verkligen ifrågasätta. Och skulle man fokusera på det, då skulle man inte ha den här mediekrisen som man har idag. Tror jag. Nu halkar du in väldigt mycket på medier här. Ja. Om vi försöker komma tillbaka lite då mer till föreningar och organisationer igen. Så tänkte jag att vi skulle försöka närma oss lite mer direkt när det gäller känslig information som föreningar ofta sitter inne på när det gäller personer. Det kan handla om personuppgifter, gärna personnummer och hur länge man har varit med i föreningen, alltså medlemsregister och även styrelseprotokoll och sådär. Hur tycker ni man ska göra med sånt på nätet? Vad gäller där? Vad ska man sprida och inte när det gäller personuppgifter? Jag skulle ju aldrig sprida en personuppgift överhuvudtaget via nätet. Det skulle inte förekomma mig i min förening i alla fall. Och vad ingår i personuppgifter för dig då? Då är det alltså adress, telefonnummer, personnummer, hela det köret. Och det är min moraliska syn på det. Det handlar på, för mig är det moral och etik i de frågorna. Precis som vi pratar om bilden. Vad gäller med personuppgiftslagen, PUL alltså? Ja, alltså nu kommer ju den här krångliga juristen. Nu kommer juristen igen. Du säger att jag aldrig skulle sprida personuppgifter. Jag påstår att jag gör det väldigt kraftigt redan idag. En person som gillar er Facebook-sida, då syns den här personen med en liten bild och namn. Det är en personuppgift. Och det är någonting du sprider. Alltså, ni gör det redan idag. Däremot finns det ju känsliga och okänsliga personuppgifter. En tillhörighet till en sida är kanske inte en känslig personuppgift om det inte är en sida som handlar om
säg, politisk verksamhet mm. som ja, man inte vill förknippas med av säkerhetsskäl eller av politiska skäl. Mm. Däremot är det ju redan. Mm. Alltså det är redan personuppgift som vi hanterar där. Men om man säger så här, om vi bara, intressant diskussion här. För att om jag lägger upp en bild på ett evenemang som vi ska ha, en plansch då. Mm. Och så musikförening Whiplash är det som lägger ut den. Då har jag inte egentligen lagt ut någonting, utan det är de som gillar som gör tummen upp på exempelvis Facebook då. Det är de som har valt aktivt att göra det. Där har inte jag publicerat i grunden deras uppgifter. De har valt att gå med själva i gruppen då, som det heter på Facebook. Då känner inte jag att jag har lagt ut deras uppgifter, utan de själva aktivt gjort ett val. Och det är också lite det som är intressant tycker jag. Rent moraliskt, rent logiskt, ja. Du har 1000% rätt. Rent juridiskt eller personuppgiftslagen så är det du som hanterar personuppgiften. Mm. Trots att de har klickat där och sagt att det är okej, okay, att de har tryckt på gilla-knappen. Det är du som hanterar personuppgifterna, eller föreningen som hanterar personuppgifterna. Administratören då, så att ja, säga. Precis. Okay. Men det är inte ett olagligt förfarande att göra på det viset då, utan eftersom alla... Läser du personuppgiftslagen rakt upp och ner? Det här är ett sånt där typiskt exempel. Läser du juridiken rakt upp och ner, lägg av med det. Stäng ner Facebook-sidan. Rent... Men det kommer inte att vara konsekvent i det. Okej, okay, alla som tittar, vi kan stänga ner Facebook. Ja, stäng ner. Funkar inte i Sverige. Alltså, det beror som sagt på hur mycket du hårdrar. Och det här, det är ett av de här, ja egentligen absolut PUL är ett av de tydligaste exemplen där lagstiftningen inte håller med, håller måttet längre med den moderna delen. Det är just därför som ingen någonsin skulle fälla dig för att du hanterar en personuppgift för att någon klickar på den här gilla-knappen. Alltså det finns också en rimlighetsbedömning ifall sånt skulle gå till domstol. Tyvärr är det så att sådana här frågor inte har gått till domstolen, så vi har inga prejudikat. Den rimliga gissningen, och det är det vi jurister gör just nu, vi baserar våra bedömningar då på kvalificerade gissningar kan man säga. Vi tolkar och säger hur borde det se ut egentligen. Och den kvalificerade gissningen är att det kommer inte hända någonting, för att ja, det faller under PUL, men whatever. Men det är personuppgift. Det som är viktigt tror jag att vi drar en skiljelinje, det är känsliga och icke-känsliga personuppgifter. Alltså när kan en person uppfatta det vi publicerar eller det han eller hon gör genom att bara trycka på gilla-knappen, när kan det uppfattas som känslig? Och vad är det då man ska speciellt akta sig för som är känslig information? Jag skulle säga att det är all information då som den personen inte valt att publicera själv. Alltså i det här fallet, klickar någon på gilla-knappen så är det namn och så är det foto. Sen hur mycket jag kan se av den personen i förlängningen är ju då upp till den individen, hur han eller hon har ställt in sina sekretessinställningar och så vidare. Däremot om jag sen berättar mer om den personen, hakar på och lägger ut telefonnummer, adress, personnummer, vad vet jag, då hamnar vi på en annan nivå igen. Just därför låter det väldigt underligt, att så här, för då är det ändå, då kommer vi in på någonting annat. Men just det att man har en sida som någon går in och gillar, alltså det låter otroligt att den administratören för den sidan skulle bli skyldig till någonting då, för det är ju verkligen ett aktivt val. Precis. Att publicera sina egna uppgifter då. Men det är ju du som administratör som återpublicerar den så att säga. Ja, är det det då? Ja, det är det. Då förstår jag att PUL ligger efter. Faktiskt. Så. Men styrelseprotokoll och den typen av information då, hur gör ni med det i era föreningar och organisationer? Om man... Vi lägger upp... där vi skriver protokoll på vårt egna interna forum för där vi har ytterligare ett steg för styrelsen som bara styrelsen ser, och där lägger vi inte upp det vi avgör som känsligt, utan vi skriver att vi har snackat om det här, och om det kommer upp någonting känsligt så har vi bara kvar den faktiska noteringen liksom. Alltså vi har ett pappersarkiv om man säger så också. Och det är där vi skriver ner liksom om det är någonting känsligt vi har diskuterat. Annars är det liksom bara en vad ska man säga? En sammanfattning. Ja, sammanfattning av vad vi har diskuterat som vi faktiskt lägger upp som protokoll. Liksom. Kan man visa på något sätt för medlemmarna att man inte kommer missbruka förtroendet man har fått någonstans med de uppgifter som man har fått in? Hur,
Hur kommunicerar man ut det? Det tror jag, så då kan de ju läsa både olika principprogram man har, olika stadgar man har. De kan fråga naturligtvis. Mm. Och sen så är det ju så här att en förening ju består ju av medlemmar. Mm. Alltså stadgarna är antagna av dem. Skulle de se ett problem i hur styrelsen hanterar deras uppgifter, ja men då lägger en motion om det, förändrar det till nästa årsmöte. Mm. Det är sånt som man, när man blir lite större förening, som lätt glöms bort. Att medlemmarna ser det som ett vi och dem och sådär. Därför har vi nu, det senaste årsmötet, så valde vi att lägga en motion om att, eller lägga in i verksamhetsplanen att vi ska börja publicera våra styrelseprotokoll. Mest för att, alltså på internet då, för att öka transparensen. Sen har vi inte riktigt bestämt om vi ska liksom lägga upp hela protokollen eller en sammanfattning, för att vi tänker att det är nästan roligare för en medlem att läsa en sammanfattning, eftersom protokollen kan vara flera 50-60 sidor långa. Men det är ju någonting som medlemmarna kan bestämma själva. Och det ska de förhoppningsvis vara medvetna om. Tror ni att medlemmar generellt är det då? Att man kan påverka? Ja, det tror jag. Mm. Det får man ju verka för. Mm. Ja, precis. Mm. Det är väl förhoppningsvis därför de är medlemmar egentligen. Mm. Man måste ju jobba för det. Men jag tror att i verkligheten så finns det nog många föreningar som kan ha problem att förmedla den bilden. Alltså att man måste, styrelsen måste faktiskt aktivt jobba för att liksom meddela medlemmarna att de kan vara med och påverka allt för att de är med i föreningen. Alltså en medlem är de är medlem. Föreningen. Ja, men precis. Precis. Mm. Sen, jag tror att alltså just när det gäller personuppgifter, personuppgiftslagen bygger ju på en distinktion mellan dels strukturerad och ostrukturerad information. Denna säger att alltså det, när det blir sökbart, när du kan dra ut listor, när du problematiskt kan hantera den här datan på ett väldigt effektivt sätt och det är strukturerad data. Och då har du mycket, mycket högre krav på vad du får göra och inte får göra. Medlemsregister, det är klassisk strukturerad information. Och det andra är den ostrukturerade personuppgiften som du får hantera oftast. För att det finns undantag för att hantera den. Till exempel den här gilla, det är någonting du får, alltså det är inte förbjudet, eller hur? Den biten. För att det är ostrukturerad information, men det är fortfarande en personuppgift. Och just den här strukturerade biten, där måste man ju vara väldigt, väldigt försiktig med. Och där måste man ju egentligen, enligt PUL, så måste man ju vara väldigt tydlig med vad man använder informationen till för. Mm. Alltså har ni ett medlemsregister så måste ni egentligen, så borde ni ha, och det tycker jag nu, trots att jag tycker att lagen inte hänger med, men här håller de måttet. Då måste ni vara tydliga med vad ni använder för personuppgifterna för och vad ni inte använder dem för. Mm. Så där måste ni vara väldigt tydliga egentligen. Mm. Så det ska helt enkelt, när man fyller i att man vill bli medlem helt enkelt, så ska det stå kanske tydligt vad som kommer hända med de här uppgifterna. Mm. Precis. Mm. Det kanske en bra riktlinje. Absolut. Mm. Det man kan göra också för att vara på den säkra sidan så att ingen annan gör någonting dumt, det är att ha sina medlemslistor och listor offline. Mm. Att man faktiskt använder sådana nätverk som inte är uppkopplade precis hela tiden eller internetdatabaser. Mm. För då finns det, då är risken mycket större att de sprids på något icke önskvärt sätt. Mm. Mm. Men tycker ni att man som då ideell organisation har något ansvar mot medlemmar och medlemsföreningar, vilket material de lägger ut och delar liksom i huvudorganisationens profil? Alltså på en Facebook eller en blogg liksom. Vem är det som ska vara med där och liksom kontrollera eller moderera sådär liksom? Vem, vilket ansvar har man som organisation där? Mm. Det här, alltså rent juridiskt igen, jag börjar känna mig tråkig här. vi får sätta på en juridisk hatt på det. Ja, eller hur? Vi har BBS-lagen, lagen om elektroniska anslagstavlor, och den reglerar hur vi måste hantera då inkomna svar och kommentarer på vår Facebook-sida. Det innebär bland annat att vi måste plocka bort lagstridigt innehåll eller viss form av lagstridigt innehåll. Alltså är det hets mot folkgrupp, är det stridande mot upphovsrätten liknande, så är vi skyldiga att avpublicera det. Mm. Ett sådant ansvar har vi. Måste man ha koll hela tiden då liksom? Nej, det behöver du inte. Utan det finns lite olika domar. Det gick ganska högt upp. Jag tror att det gick upp till Högsta domstolen när Aftonbladet hade lite problem med rasister i början på 2000-talet. Och nu är det så att finns det en mekanism för att du ska kunna anmäla inlägg som strider då mot
gällande lagstiftning. Alltså att allmänheten kan anmäla, så räcker det om du med jämna mellanrum då plockar bort. Jag tror att mycket går att lösa överhuvudtaget med kommunikation. Mm. Alltså sådär, om man är osäker, men vi sitter ju inte i de här juridiska experter. Vi har ingen jurist på vårt kansli med 4 anställda, utan men vi har en webbtidning kan man säga, eller en ganska interaktiv hemsida som vi modereras av kansliet, men ändå är sådär, vi lägger gärna upp alster som våra medlemsföreningar har producerat, men naturligtvis med deras tillstånd och sådär att de vill det. Och sen när det kommer till Facebook är det samma sak, att ja, men lägger de upp saker så gör man det för att man vill dela med sig av det, och jag tror inte det är någon som har någonting emot att det sprids. Nej. Sen så när det kommer till det här, man kanske hittar, säg att man hittar sin som skoltidningsjournalist, att du hittar din artikel publicerad i DN under någon annans namn, men då är det klart att det är en helt annan sak om någon har tagit det från internet. Men då får man driva det på den nivån då helt enkelt. Och som sagt så har man ju automatiskt grundlagsskydd för det man har gjort, man måste bara bevisa det. Mm. Jag tänkte på din fråga där lite. Jag jobbar på ABF och där är det betydligt hårdare, va? För där måste jag följa den grafiska profilen och vi har... Alltså vi har ju en ståndpunkt vi följer. Vi har stadgar, vi har idéprogram. Alltså det är så. Vi har en ordentlig lathund helt enkelt. Ja, och vi har riktlinjer vi ska följa. Där är det något helt annat. Om jag publicerar, för jag publicerar då på Facebook även på ABF, och då är det viktigt att jag följer de riktlinjerna. Mm. Men som musikförening Whiplash, där har vi ingen huvudorganisation. Så att på det sättet då. Så där är vi ju lite friare, kan jag känna. Så om det var lite den frågan du tänkte. Ja, nej, men absolut. Det kan man ju sköta på väldigt många olika sätt. Hur spretigt det får vara på en sida och vem det är som ska få lägga ut. Ibland kan man ju inte lägga ut inlägg hur som helst på en sida. Liksom, utan man måste vara administratör och sådär. Liksom. Så att det är väldigt olika hur man väljer att göra. Då är det ju knappt ett socialt medium skulle jag säga. Nej. Alltså, då är det ju en hemsida och det har ju sin funktion, men ett socialt medium är det inte. Mm. Mm. Nej, men det var som jag sa tidigare, att vi medlemmar får liksom lägga upp sina grejer. Sen måste ju vi som förening liksom ändå kunna stå för det, som jag sa. Alltså, annars måste vi liksom plocka bort det, för som du säger, alltså, om det strider mot lag eller något. Mm. Och sen, men sen vårt interna, det snackar om att vi är liksom en tajtare grupp. Där har vi ju en ganska mycket friare. För att där blir det liksom att okej, jag är internt, då är det verkligen att okej, jag representerar verkligen mig själv bara. Så då lägger man upp det och då behöver vi bara kontrollera ren lag. Medan typ på Facebook-sidan och så, då är det ändå så här, alltså vi har... Alltså... Vi har ju en del som är så här känsligt material. Och då har vi liksom som policy att på interna sidan så är det så här 18 plus, liksom, det är en markering att om du inte är öppen för vissa grejer så kolla inte på det här. Liksom. Så att folk liksom är förvarnade på något sätt, men att vi ändå är friare i det kreativa uttrycket. Liksom. Mm. Mm. Förstår. Mm. Mm. Men vilka tycker ni, vad ska vi lära både de som jobbar ideellt och som är anställda kring säkerhet på internet och specifikt i sociala medier? Vilka behöver liksom någon slags lathund eller råd och tips och så? Alla. Mm. Alltså, med nya läroverket som är på gång. Så att, alltså att skolan har ju ändå som någon viss roll, alltså så här allmän kunskap liksom. Och jag vet att i nya läroplanen. Så har de snackat om att det ska bli mycket mer så här, att just för det sociala media växer liksom, att det måste få ut någon allmän kunskap, att folk vet vad som händer. Så där tycker jag att skolan har en liten roll, men sen även alltså, föreningar man är med i, det är Men det är lite bra. Som du säger där, Thomas, att om nu lagen är väldigt mossig, så måste man ju någonstans som enskild person förstå det här med moral och etik. För det, så får jag jobba väldigt mycket då. Och då kan jag känna att då är det viktigt att ha den diskussionen om just moral och etik. Lite som ni säger, det här, vad är okej och vad är inte okej. Tills det finns ett tydligare lagstiftning då exempelvis. Eller som du säger, det här med skolan, att skolan får vara med. Och liksom, lägg inte ut bilder på dig själv i svåra situationer kanske då, eller halvnakna
Alltså lite beroende eller någon på, annan. Ja, precis. Alltså, där måste man nog föra ett samtal snarare än att peka med hela handen. Mm. Jag tänker också, hur undviker man att bli liksom den här... Nu har ju du fått lite rollen här i soffan som juristen som kommer med pekpinnar. Eller, ja. Du har inte kommit så mycket pekpinnar tycker jag, men nej. Hur man undviker att bli liksom torr och trist eller den moraliserande föreningen. Liksom, hur kan man göra det på ett sätt så folk verkligen lyssnar så kanske fattar en gång för alla liksom, vad det är som gäller? Jag tror några råd på praktiska egna erfarenheter och exempel. Alltså att verkligen peka på så här har vi gjort och liksom det här händer. Alltså att bara veta vad typ lagen säger. Säger inte så mycket men att liksom konkretisera det tror jag är viktigt. Har du varit med om att någon av dina bilder har hamnat på någon helt konstig plats någon gång? Jag har några som har sagt, aha, det där var ju inte det jag hade tänkt i första hand. Men det är så kallade stulna bilder har jag haft. Har du gått vidare med det nog på något sätt? Nej, det har inte varit något som... De flesta gångerna så har jag tyckt, åh, kul. Alltså det har inte varit känsligt på det sättet. Utan det är typ att någon form av institution har använt en bild extra. Och så bara, ja men okej då. Jag har inte haft något alls där jag har något haft emot personligen. Men jag vet att det är många andra som jag känner från föreningen där de har skickat räkningar i efterhand till folk. Mm. Det är viktigt att tänka på om man som fotograf då till exempel säger att okej, ni får använda den här bilden internt. Då är det en otrolig skillnad mot att få använda den som till exempel pressbild eller liksom sådär. Det är ju en väldigt viktig gräns där. Det har ju många fotografkompisar som har varit med om det där att okej, ni får den här bilden men ni får bara använda den internt. Och sen helt plötsligt dyker den upp i ett annat medium som en pressbild. Och då har man ju klivit över en ganska klar gräns får man ju säga. Tänkte du säga John? Jo, att vi har som förening, vi har ofta uppdrag med olika samarbetspartner. Och då skriver vi ju så här, alltså då får man ju skriva specifika typ releaser som det heter. Man skriver på papper vad som gäller. Och då är det så att då har vi ofta att de får använda det till speciellt marknadsföring i samband med liksom den grejen om en återkommande årlig grej. Så då liksom direkt sammanhang med deras marknadsföring för den grejen får de använda det i. Vill någon annan så här utifrån använda det till att det är på typ en konsert så har vi arrangörernas att vi ska fota åt dem. Och då kanske bandet hör talas om att den bilden har sett bilden. Då har vi liksom så att det bandet får kontakta arrangören och sen skickar de det så här, om det är ett mejl eller något, skickar de det vidare till oss. Och sen liksom får man snacka direkt till fotografen och så får de göra upp. Så man kan säga att det är bra att skriva ner sådana så tydligt som möjligt, för det är inte säkert att alla känner till hur det funkar och respekterar alla bilder och texter och musik att på samma sätt. Muntliga avtal gäller ju också. De är svåra att bevisa, va? Ja, precis. Det är där man har. Men de gäller ju fortfarande igen. Skriv gärna en extra rad, liksom. Glöm inte min fotobyline. Eller, om du ska använda den här extern så måste du fråga mig först. Och sådana grejer. Precis. Okej, vi börjar. Snart behöver vi runda av här. Har ni några avslutande tips? Jag tycker ni har kommit med jättebra synpunkter och råd här under det här programmet. Är det någon som sköter det här exemplariskt eller har ni några böcker eller sajter eller sådär som man kan kolla på? Så vi har ju en bok, då får jag ju passa på att berätta om det eftersom vi som riksorganisation producerar en del så material till våra medlemmar. En som heter Yttrandefrihet är den, en handbok för unga journalister i pressetik då och yttrandefrihet. Och i den finns mycket som handlar just om det här, mycket i tidningsvärlden just vad man får ta, vad man får säga handlar det mycket om också, hur man liksom får begära ut handlingar och sådana saker, men också om upphovsrätt och sådär som kan vara väldigt bra att veta, framförallt när man som är lättfattlig också. Det är inte bara den här jättesvåra snåriga juridiken utan ändå så här mycket, mycket handfasta tips. Så den kan jag verkligen rekommendera. Om det finns kan ni kolla på vår hemsida om. Ung Media. Alltså. Ung Media, precis. Okej, okay, tack för det tipset. Är det någon som har ett snabbt? Ja, alltså det är inte direkt tillämpligt, men nästan. Jag skulle nog kanske, alltså ni som jobbar med de här frågorna, är intresserade av de här frågorna, rekommenderar att ni går till katrineholm.se under sociala medier. För att det vi har gjort är att just när det gäller juridik och säkerhet så har vi försökt bryta ner det väldigt mycket. Att vi inte har de här tjocka policydokumenten och det här får du inte göra. Utan där vi istället har jobbat med flödesscheman.
ja, här kommer det en kommentar. Vad ska vi göra? Ja, nej. Alltså, okay. Det, katrinholm.se slash sociala medier. Okej, okay. Tack för de tipsen. Nu rundar vi av här så ses vi igen på måndag. Då handlar det om tillgänglighet och demokrati. Välkomna tillbaka då.